Hur stor är sannolikheten att det står 8 på alla kort? Ja, då ser vi då P. 3 stycken 8. Sådär. Då tittar vi på sannolikheten att dra den första 8:an. Jag har 8 spelkort av vardera färg. Så det är 4 stycken färger och de är numrerade från 1 till 8 och alla kort är olika. Så det finns det ju en 8 per färg, alltså totalt sett 4 stycken 8:or. Så sannolikheten att få den första 8:an är då 4 delat med 32. När jag ska dra den andra 8:an så finns det bara 3 stycken 8:or kvar delat med, och då finns det 31 spelkort kvar. Och den sista 8:an, då finns det 2 stycken 8:or kvar av totalt 30 stycken. Så 4 genom 32 gånger 3 genom 31 gånger 2 genom 30. Sådär. Och då ser vi det. Det är en 1240:e del. Och slår vi det i decimalform så får vi sådär. Det blir ungefär lika med. 10 upphöjt till minus 4 blir 0,000806. Så det här är då alltså lika med 1, 2, det blir 0,0806%. Det är väldigt liten sannolikhet. Så svar. Sannolikheten. Är 0,0806%.